Journalisten Jeff Carlson säger att FBI's razzia i Mar-a-Lago troligen hängde samman med att vissa dokument skulle kunna offentliggöras. Särskilt de relaterade till Trumps Rico-stämning mot Hillary Clinton, Democratic National Committee, DNC och tidigare FBI-tjänstemän. Rico står för Racketeer Influenced and Corrupt Organizations Act. Enligt stämningsansökan stämmer Trump dem för att ha konspirerat och skapat ett falskt narrativ om att Trump samarbetade med ett fientligt främmande land, nämligen Ryssland. I Carlssons nyhetsanalys som publicerades i The Times i lördags citerar han också en artikel i Newsweek från förra veckan. I artikeln stod det att två källor inom underrättelsetjänsten sa att FBI letade efter dokument som Trump hade samlat in och som han trodde skulle bevisa att Russiagate var en bluff. Carlson citerade också en sekvens av händelser som började med att Trump avklassificerade material som rörde FBI's Crossfire Hurricane-utredning. Dessa har ännu inte offentliggjorts. Carlson kommer också att ta upp detta ämne i sitt program Truth Over News på Epoch TV den här veckan. Samtidigt vill Trumps juridiska team att en oberoende jurist ska övervaka granskningen av bevismaterial som beslagtagits i hans hem i Florida. Denna så kallade oberoende granskare ska också avgöra om något av dokumenten ska återlämnas till den före detta presidenten. Trumps juridiska team begär att en federal domare ska pausa brottsutredningen tills en översyn har gjorts. I ansökan hävdas också att Trumps konstitutionella rättigheter har kränkts. Det här är den första rättsliga åtgärden som Trumps juridiska team har vidtagit sedan FBI-agenterna genomförde husrannsakan den 8 augusti. Den 22 augusti erkände en domare att fullmakten för husransakan kan vara kraftigt redigerad. Fullmakten är det dokument som övertygade domstolen om att Trumps hem skulle genomsökas. Men domare Bruce Reinhardt säger att han fortfarande anser att dokumentet bör offentliggöras, även om en stor del av det är överstruket. Han ger justitiedepartementet tid fram till torsdag klockan 12 för att föreslå redigeringar av vad som ska hållas hemligt